Dagens nyhet handlar också om körförbud på gångbanor. För det är nämligen så att elsparkcyklar får ju då köras på gångbanor men i relativt låg hastighet, och det utgör ett problem i många städer. Dels för att det försvårar framkomligheten för de som går, men dessutom för att det skapar en ökad risk för olyckor. Jag har fått bevittnat om hur många, inte minst äldre men också funktionshindrade, känt en stor rädsla och oro när man varit ute och gått när elsparkcyklar har susat förbi ganska snabbt utan att man kunnat vara förberedd på detta. Därför så kan nu meddela att nu är det slutkört för elsparkcyklar på trottoarer och på gångvägar. Och min förhoppning är nu att vi tillsammans med de här två regleringarna som träder i kraft 1 september, tillsammans också med kommunernas ansvarstagande med de verktyg som kommunen har, ska få ordning och reda i trafiken. Så nu är det slutlekt med elsparkcyklarna, och nu är det istället ordning och reda som gäller, så man kan ta sig fram tryggt och säkert.